Kära publik, varmt välkomna tillbaka till Värn Arena och årets ispremiär! Fantastiskt att se så mycket folk som har kommit hit ikväll, och det är dags att presentera. Först ut, ledarteamet för säsongen 2023-2024. Han gör sin första säsong som huvudtränare i Örebro Hockey. Varmt välkommen Johan Hedberg! Vår assisterande tränare gör nu sin tredje säsong i Örebro Hockey. Välkommen Stefan Nyman! Han går in på sin andra säsong som assisterande tränare i Örebro Hockey. Välkommen Tobias Termell! Vår målvaktstränare gör nu sin tionde säsong i A-laget. Välkommen Kristoffer Hästen Eriksson! Kiropraktor och rehabansvarig i klubben. Välkommen ut på isen, Sam Massi! En av två lagläkare. Välkommen Bengt Hammas! Mångårig lagläkare i klubben. Välkommen Ulf Nordström! Andra säsongen som materialare i SHL-laget. Välkommen Daniel Sandberg! Publikfavorit som spelare och nu mångårig materialare i klubben. Välkommen Emil Kåben! Värn Arena, nu har det blivit dags att presentera årets spelartrupp. Han gör sin fjärde raka säsong mellan stolparna. Välkommen nummer ett, Jonas Enroth! Vår försvarsgeneral från Finland är tillbaka på isen i Värn Arena. Välkommen nummer två, Rasmus Ryssanen! Han gör nu sin elfte raka säsong i Örebro-tröjan. Vi välkomnar nummer 5, Gustav Backström!
andra säsongen i Örebros färger. Välkommen nummer 6, Filip Berglund! Ny från Brynäs, välkommen till Värn Arena, nummer 8, Samuel Johannesson! Uppflyttad från J20 till ispremiär, välkommen nummer 9, Olle Karlsson! Han gör nu sin andra säsong i Örebro Hockey. Välkommen nummer 17, William Wikman! Ny från Mora. Välkommen till Värn Arena nummer 19, Axel Sundberg! Med OS-guld och VM-guld på meritlistan. Varmt välkommen till Värn Arena nummer 24, Hannes Björninen! Den spelskicklige backen gör nu sin andra säsong i Örebro Hockey. Välkommen! Nummer 25, Filip Håll! Han har gått via juniorverksamheten och i april skrev han sitt första NHL-kontrakt med Vancouver Canucks. Välkommen nummer 26, Elias Pettersson! Backen är nu tillbaka i Örebro-dressen. Välkommen tillbaka till Värn Arena nummer 28, Linus Arnesson! Från Kumla och i sommarens NHL-draft tingades han av Chicago Blackhawks. Välkommen nummer 29, Milton Oskarsson! Vår kära norrman gör nu sin femte raka säsong mellan stolparna. Välkommen nummer 31, Jonas Arntzen! Han gör nu sin sjunde raka säsong i Örebro-tröjan. Välkommen nummer 33, Kristoffer Mastomäki! Nummer 36 går nu in på sin fjärde säsong i Örebro Hockey. Välkommen Emil Larsson!
Publikfavoriten är tillbaka i Örebro och har skrivit på för de fyra kommande säsongerna. Välkommen tillbaka till Bern Arena, nummer 37, Glenn Gustafsson! Från Hällefors och har gjort resan genom vår juniorverksamhet. Välkommen nummer 40, Elias Ekström! Ny från Oskarshamn, välkommen till Bern Arena nummer 56, Robin Norell! Ny från Rögle, välkommen till Bern Arena nummer 61, Ludvig Larsson! Fjärde raka säsongen i Örebro-tröjan. Välkommen nummer 62, Robert Leino! Från Kumla och nu gör han sin fjärde säsong i Örebro Hockey. Välkommen nummer 73, Oliver Ekling! Nummer 86 gör sin fjärde säsong i Örebro-tröjan. Vi välkomnar Mattias Broby! År och signad av Vancouver Canucks. Varmt välkommen till Bern Arena nummer 88, Jonathan Lekkerimäki! Draftad som spelare nummer 2 i sommarens NHL-draft och nyskrivet kontrakt med Anaheim Ducks. Välkommen nummer 91, Leo Carlsson!